Välkomna till en timme med Ulf. Vi firar idag utbildning, lärande, forskning, alltså Ulf första 5 år. Eller om ni så vill 7, för det var då initiativet togs på ett lärarutbildningskonvent. Jätteroligt att så många är med oss, både här i salen men också framförallt i hela Sverige på olika platser. Det finns mycket att glädjas åt av det som har skett under de här åren. Och jag bara rekommenderar er att om och om igen gå in på vår hemsida, ulfavtal.se. För där ligger under aktiviteter och även dokument en del av allt det som finns. Och det gör en varm hjärtat, ska jag säga, att på så kort tid åstadkomma så mycket. Eftersom det är så mycket så har vi valt en minimalistisk väg, nämligen då att på en timme lyfta några saker som vi ser som mycket angelägna. Ta ny kraft för det som nu ligger framför oss. Nästa steg med ett nationellt ULF-avtal. Det som gör det möjligt att permanenta detta. Vi kommer att varva inlägg från förinspelade filmer från olika ställen här i landet med samtal här på scen. Maria Jarl och jag själv, Elisabeth Nilfors, båda som jobbar då i den nationella samordningsgruppen, kommer att guida er genom den här timmen. ULF består ju av så otroligt många människor. Lärare, skolledare, studenter och forskare. Och flera forskare är också lärare och skolledare. Många är det som är aktiva. Det är fantastiskt, tycker jag. Jag nämner inte alla barn i detta som ju blir kanske mer föremål för, men är engagerade. Men just lärare, studenter, skolledare och forskare i alla kategorier. 150 huvudmän, 25 lärosäten har denna verksamhet i någon omfattning. Alltså, känner ni hur stort Sverige är och hur många det finns där ute? Om ni tittar på Sverigekartan som vi har fått fram med hjälp av att göra ett ordmoln på en del rubriker på rapporter, forskningsrapporter, så säger det också någonting av hur mycket forskningsresultat som finns där ute. Och jag bara fastnade för några. Naturligtvis undervisning, lärande, ledarskap i alla skolformer finns där. Ni hittar rymden, flerspråkighet, skönlitteratur, digitalisering. Alltså, jag kan hålla på, you name it, det finns där. Och covid-19 förstås. Men så finns det ett ord som vi uppmärksammade tillsammans som är också stort. Och det är and. Och då tänkte jag så här, ja, kanske är det ett litet signum om nu. Vad betyder and, Maria? Jag tror att det är ett signum. Jag tror att and står för det som är det specifika och unika för den verksamhet vi har bedrivit i ULF. Nämligen att vi har gjort det tillsammans och i någon slags gemenskap på alla olika nivåer. Enskilda forskningsprojekt, enskilda aktiviteter, lärare, forskare i ledningsgrupper, lokalt, regionalt och nationellt. Och att den här verkligen forskningen bedrivs gemensamt och tillsammans. Vi är flera parter i detta, många olika parter. Jag ska säga några ord om vad vi har med oss in i de här samtalen vi ska föra här idag. Och jag börjar med att säga någonting kort om ULFs slutredovisning som vi lämnade in till regeringen den 1/3, alltså för ett par månader sedan. Och i den här slutrapporten så har vi försökt sammanfatta den verksamhet som har bedrivits under de här 5 åren på våra 25 olika platser, våra 25 lärosäten och våra 150 skolhuvudmän. Och jag vill tacka alla som har bidragit till verksamheten och till den här rapporten, för det har varit ett kollektivt skrivande, en kollektiv skrivprocess. Vi har lagt upp den här rapporten i olika delar. Vi beskriver bakgrunden, syftet med uppdraget, hur vi har organiserat verksamheten. Men framförallt så försöker vi då beskriva, ska vi säga, erfarenheter och resultat inom de centrala områden som vi har haft i uppdrag att arbeta med. Och det handlar då om aktiviteter för att bedriva den här forskningen i samverkan. Det handlar om att skapa de här hållbara strukturerna och mötesplatserna där vi kan mötas tillsammans på olika platser och på olika nivåer i vårt liksom utbildningssystem. Och det handlar om satsningar då på särskilda anställningar och uppdrag. Och det är allt det här vi ska prata om här på scen idag och titta på i de här filmerna. Vi lägger också då förslag i den här slutrapporten. Vi försöker också placera oss, ska jag säga, i det här utbildningspolitiska sammanhanget. Ni vet alla att det pågår en rad olika
initiativ och reformer inom vårt område. Vi har kommande professionsprogram, vi har regionalisering av Skolverket som myndighet med flera processer, kommande kvalitetsdialoger lokalt. Och i allt det här så kommer ULF också vidareutvecklas och förhoppningsvis då permanentas på riktigt. Och vi tror att det är viktigt med samordning mellan alla de här initiativen, men vi vill ju också betona då att ULF, vi tar ansvar för ULF och det som är det särskilda med ULF, nämligen den här forskningen som vi gör i samverkan. De här förslagen vi lägger handlar ju då om att vi vill att det ska inrättas ett nationellt ULF-avtal. Vi vill att det ska finnas regionala ULF-avtal och vi vill att det ska finnas gemensamma ledningsgrupperingar på nationell nivå och på regional och lokal nivå som består av företrädare för akademi och skola, lärosäten och skolhuvudmän. Och att allt det här gör vi för lärares delaktighet i forskning för att stärka, utveckla och förbättra svensk skola och forskningsanknytningen på olika sätt. Vi har också skrivit en avsiktsförklaring, de fyra ansvariga universiteten med stöd i sektorn för högre utbildning och IFOS som företrädare för de tre huvudmannaorganisationerna, Sveriges kommuner och regioner, Friskolornas riksförbund, förlåt, och Idéburna skolors riksförbund. Vi har skrivit en avsiktsförklaring där vi säger att vi ska driva det här arbetet gemensamt de kommande tre åren för att försöka få till stånd det här nationella avtalet. Och till vår hjälp har vi också haft en utvärdering som har löpt parallellt med hela uppdraget och som har genomförts av en forskargrupp vid universitetet i Sør-Øst, Norge. Under ledning av Petter Åsen och Tine Sofie Preutz med flera. Det här har varit en formativ utvärdering. De har följt vårt arbete i nationella gruppen hela perioden. Gjort platsbesök runt om i landet, skickat ut enkäter. Så i den här slutredovisningen från utvärderarna så finns det en ganska komplex bild. Och jag kan inte göra den 200-sidiga rapporten rättvisa på 2 minuter som jag har på mig här. Men jag tänkte lyfta ett par korta saker. Det utvärderarna säger är att det är en imponerande organisationsbildning som har tagit form under de här åren. Vi har skapat nätverk och noder och samarbeten runt om i hela landet på olika nivåer. Och man liksom nästan kan ta på allt det här som har växt fram. De säger också att det har inte funnits en särskild bild av vad en modell är. Utan modeller för samverkan har växt fram underifrån i de här mötena mellan oss alla som har deltagit i ULF. Och de gör faktiskt också en poäng av att det finns stöd i forskningslitteraturen för att den här typen av utbildningsreformer har störst chans att bli långsiktigt hållbara. Alltså den förändring som växer underifrån på det här sättet. De konstaterar också att det successivt har utvecklats en mycket större samsyn kring vad praktiknära forskning är. Det finns en legitimitet och en liksom förståelse för att vi behöver mer praktiknära forskning som kanske inte riktigt fanns från början. I alla fall läser jag in det i rapporten. Utvärderarna pratar också om att det finns stora fortsatta utmaningar som vi måste jobba vidare med. Och en sån är det här med kopplingen till lärarutbildningen som vi kan stärka ännu mer. Vi behöver också lägga mer medel på huvudmannasidan. Så det finns saker att jobba vidare med. Och också då att det finns stöd i den här slutredovisningen för de förslag vi lägger. Och vi kan prata organisation jättelänge, jag och Elisabeth, men nu ska vi inte göra det utan nu ska vi gå till det som är det viktigaste här idag. Nämligen då att få ta del av de här resultaten och höra röster från de som har arbetat i ULF. Så då ska vi börja med den första filmen som vi har gett namnet Lärares makt över tanken. Hej, Sofie Nilsson heter jag, är lärare på Vårbergsskolan i Karlstad och forskarstuderande vid Karlstads universitet. Jag har också haft en kombinationstjänst i ULF. Jag fick en fråga om att spela in en kort film om lärarens makt över tanken. Då ritade jag en bild. Och jag tänker att många lärare befinner sig i ett korstryck där de har otroligt många saker som de ska ta hänsyn till och kanske inte alltid känner att de har makt över sin egen tanke
eller ens tid för reflektion. Den ideala bilden skulle vara den här glada gubben ovanför här, där det är tid för reflektion och en strukturerad reflektionstid. Där läraren kan fördjupa sig i skolans och den egna praktikens problem, de egna frågorna man vill undersöka. Där man också har koppling till akademin och möjlighet till fortbildning och få vara delaktig i en hel process som också bygger såklart då på de egna problemen som man själv ser. Och här tänker jag att ULF kan fungera som en länk. Med väl fungerande infrastruktur och förutsättningar så kan ULF då hjälpa lärare att ta kontroll över och makten över den egna tanken. Hej, jag heter Karin Hedegård och jag jobbar som gymnasiechef i Arvika kommun. Och jag heter Anna Bergqvist och jag jobbar som lektor på gymnasieskolan i Arvika. Ett av ULF-projekten i Arvika är att genom kollegialt lärande utveckla sitt ämnesöverskridande arbetssätt. Och för mig är det väldigt viktigt att lärare fortsätter sitt lärande. Men vad är vår bild av ett effektivt lärande, Anna? Ja, men vi tänker ju att för att ett lärande verkligen ska ske så behöver det ha skett en bestående förändring av undervisningspraktiken. Och att lärare själva är med och skapar sin egen kunskap och att behovet av det som ska lära och utvecklas kommer från dem själva, det tänker vi att det ökar förutsättningarna för att det verkligen ska bli just den här bestående förändringen. Exakt. Men vi har ju haft forskare med i det här. Vad blir då forskarens roll? Ja, i den här processen så tänker vi att forskarens roll är att kunna stötta utvecklingsprocessen genom att man som forskare kan bidra med de kunskaper och förmågor man har i att har utvecklat att jobba systematiskt och att analysera. Och för att kunna jobba det här systematiskt och analysera så är det viktigt att man kan reflektera över sin undervisningspraktik. Och där har jag upplevt att jag har haft en viktig roll i att kunna hjälpa lärarna att utveckla sin egen förmåga att reflektera. Så tack så mycket ULF som har gett oss den här möjligheten. Och tack Anna. Tack själv. Och tack säger vi för att få ett exempel som kan mångfaldigas. Och med oss på scen, vilket känns väldigt gott nu att vi inte är så ensamma här, är Martin Nestenberg som är lektor på gymnasieskola och Svante Tideman som är förste vice ordförande för Lärarnas Riksförbund. Och Yvonne Lillekvist och Anna Brunner Cederlund som båda är med. Vi är med tillsammans i den nationella samordningsgruppen för ULF. Och jag vet inte, jag blir lite varm i hjärtat när jag ser sånt här. Liksom. Och du är lektor, Martin. Hur tänker du när du såg de här filmerna? Och vad tänker du kring makten över tanken, den egna kunskapsproduktionen som lektor och lärare? Jag tänkte på det du sa tidigare, att det har tagit sig väldigt olika uttryck. Mm. Och det har det ju verkligen gjort. På den skola jag jobbar så har ju jag varit en av fyra historielärare som under ett par års tid tillsammans varje vecka har suttit och planerat undervisningen, genomfört undervisningen, examinerat eleverna och utvärderat. När jag fick reda på att jag skulle prata om makt över tanken så kände jag att det var ju inte riktigt så, det var ju tvärtom. Vi är fyra ganska olika lärare med olika ämnesförståelse, olika ämnessyn. Så när vi satt oss ihop så fick ju inte bara jag utan de andra också verkligen släppa på makten över den egna tanken till förmån att ta in de andras tankar. Men när den smärtsamma processen väl var över så visade det sig att det var ju ganska bra. Det var ju väldigt bra. Idag är tankarna mycket mer kollektiva, mer stringenta. Och vi har blivit bättre lärare helt enkelt. Undervisningen har blivit bättre. Och med tanke på undervisningens upplägg nu, att vi också försöker ta in elevernas eget lärande, alltså makten som de har över sitt eget lärande innan vi har ett prov, gör att vi kan justera undervisningen, rätta till eventuella missförstånd. Så på något sätt så landar jag i att delad makt är dubbel makt. Och Svante, då bollar jag över till dig. Ja. Du kommer från Lärarnas Riksförbund. Ja, när du ser filmen och hör Martin säga att vi har blivit bättre lärare så tänker jag att du ser glad ut. Nej, men det är ju självklart att lärare som får möjligheten att göra det här
att man pratar om det positivt. Jag bor i Örebro och jag kan ju konstatera att vi har en enda lektor i hela Örebro kommun. Och jag råkar sitta på skrivbordet bredvid mig och jag ser liksom då hur skiftande förutsättningarna verkar vara för det här. Så från ett fackligt perspektiv så ser vi den här möjligheten till någon form av lite med större likvärdighet som absolut grundläggande för att se till att få in fler lektorer i skolan. Det står i skollagen att det ska finnas. Men om huvudmännen inte är så speciellt intresserade, då måste ju staten ta ett större ansvar. Och jag tror ju att jag såg att det fanns en, ni delade ut ett pris där, bästa, vad heter det? Nej, men det var någon, de hade fått ett pris, bästa arbete. Ja, det som rullade när ni kom in så var det någon som hade fått precis för ett bra arbete. Vi delar ut, ett pris till bästa examensarbete för lärarstudenter. Ja. Och när man pratar med dem så är ju de, ofta har de skrivit om någonting som är väldigt, väldigt praktiskt. Mm. Och när man pratar med dem så är de jätteintresserade ofta, de här personerna, av att fortsätta med forskning. Så jätteviktigt att se till att det ges möjligheter. Och vi har ju ett förslag då att ett professionsprogram måste innehålla ett steg där det även innebär då att man går en forskarutbildning. Så jätteviktigt. Spännande. Yvonne, vad får du för reflektioner och tankar kring det här med att bli producent av kunskap? Ja, men precis. Nej, men jag tycker att det handlar mycket om delaktighet, att få vara med i det här och samverka tillsammans med varandra. Och det lyfter ju Anna fram i filmen och Sofie, men även du Martin här, att det är ju den här delen att få tänka ihop och utveckla sin kunskap ihop. Och det tror jag är en väldigt viktig grund i en professionsutveckling. Mm. Och att på det sättet ta makten över tanken, men också det här epistemiska kunskapsutvecklande som vi behöver hålla på med i skolan, tänker jag. Mm. Så det skulle jag vilja lyfta, eller tänker jag på. Mm. Anna, vad är din bild? Ja, men jag tänker att det här, filmen och också det som du sa, Martin, att ULF-arbete handlar om fler komponenter. Att det är just att skapa förutsättningar för att kunna ha den där tanken, om det nu var makten över den eller att dela makten, då behövs det förutsättningar för att göra det. Men också exemplet där vi har skolcheferna som är med och driver och sanktionerar arbetet för lärarna. Och att det är, jag tänker att det är det som är signumet för ULF för mig, det är att vi gör det tillsammans. Och att det inte är en enskild lärare eller en enskild forskare eller en enskild skolchef, utan det är alla vi ihop som gör att det blir en styrka i det. Och det tänker jag är en makt eller en utveckling. Ja. Att vi badar det här med makt över tanken är ju den demokratiska aspekten utav att, och gärna tillsammans med andra, men att man är med och formar den kunskap som man behov av. Det här med, används ju ibland, kunskapskonsumtion och kunskapsproduktion. Vi har ju försökt, med ULF så vill vi liksom stärka den här egna produktionen. Är det någonting som ni reflekterar över på lärarrummet? Jag tycker att det, när man pratar med de lärare som ger uttryck för att de är intresserade av att fortsätta med forskning, det är ju ofta liksom det här att man vill utvecklas ofta i det undervisningsämnet eller de undervisningsämnen man håller på med. Så i det, inom den diskussionen så handlar det självklart om att man vill producera mer kunskap. Man vill fortsätta att utvecklas. Och ett problem med läraryrket sägs ju vara att det är svårt att göra någon annan karriär än att bli rektor. Mm. Och då är det självklart att kunna fortsätta inom akademin i sitt undervisningsämne är ju jätteviktigt att snacka om kunskapsproduktion. Det kan vara rekryterande i sig. Mm. Martin, du tänkte också något. Ja, jag tänkte på det här tillsammans som du pratade om tidigare. I den grupp som jag sitter och jobbar med så har vi ju gett oss i kast med att analysera och försöka förstå vad det är eleverna ger uttryck för på ett mycket mer konsekvent sätt än åtminstone jag har gjort när jag suttit och bedömt provsvar själv. Och jag upplever att vi når mycket längre, vi når mycket djupare och vi kan vrida på undervisningen tills nästa gång så att det förhoppningsvis blir bättre. Så jag vill understryka det här tillsammans. Och där blir vi ju, alltså det är klart att vi är ju både kunskapskonsumenter, men här blir vi också kunskapsproducenter. Men det är ju en kunskap som vi själva har nytta av i vår egen praktik. Och för att göra det,
vi pratar om att göra det tillsammans, men jag tänker att det blir liksom en utveckling för läraren som du beskriver här. Man får utmana sig själv. Och jag tänker samtidigt att även som forskare måste man också utmanas och förändra invanda synsätt och så. Jag vet inte om ni vill. Precis. Nej, men jag tänker möjligheterna, Ulf, vi pratar på hållbara strukturer, hållbara infrastrukturer för att fortsätta det här. Det handlar ju också om att vi behöver bygga en epistemisk community tillsammans, alltså att där lärare och forskare är några som samproducerar kunskap, för att vi kommer med varandras eller våra egna kunskaper och tillsammans så täcker vi in ett större område. Och jag tänker också att jag tänker mig att karriären behöver finnas liksom inom skolan också, att det inte är så att säga en akademisk karriär eller en skolkarriär, utan det är någonting vi gör tillsammans, och det tycker jag är Ulf-grejen här. Mm. Ah. Mm. Och en övertygelse om att, apropå tillsammans, det blir mycket och här då, men, nej, men jag tänker på att vi ser på det att vi har olika kunskaper som när de kommer tillsammans blir verkligen någonting mer. Mm. Det gör det både i en gruppering som du nämnde, men också i den här grupperingen mellan lärosäte och praktiken. Och det är väl det som är styrkan i att går man in med den övertygelsen om att här får jag ut någonting mer när vi gör det tillsammans, då finns det en vinst i det. Precis. Tack så hemskt mycket för denna inflygning från er. Och vi ska, att det ligger ju väldigt nära, för jag tänker på när ni sitter och resonerar, då är det ju bra om man har tid till det, att det finns utrymme att göra det, och när ni ska träffas och så vidare. Så av en slump så heter nästa film som vi ska se på tillsammans Tid att tänka och analysera. Jag heter Maria Zachariasson och jag är akademisk utvecklingsledare för ULF på Södertörns högskola, där vi samarbetar med Huddinge kommun och Salems kommun. En av de viktigaste sakerna i vårt lokala samarbete har varit det här med att skapa tid för att analysera och tänka och reflektera tillsammans. Vi ser det som helt centralt i ULF, att man ska ha möjlighet att tillsammans utveckla de här idéerna som kommer upp ur verksamheten hos huvudman. För att kunna göra det här behöver man tid. Man behöver arbetstid för både forskarna och för de som deltar, för en huvudman. Och man behöver mötesplatser. Vi har jobbat med det genom att ha återkommande workshops och också längre forskningsseminarieserier. Så att både då lärare, förskollärare, rektorer, lärarutbildningsstudenter och forskare har kunnat delta i detta. Vi tar med oss det bästa från våra erfarenheter så här långt in i den nya fasen. Bland annat så hade vi en forskningsidédag för några veckor sedan där representanter från huvudman fick presentera sina idéer och diskutera dem med forskarna för att kunna utveckla dem. Och vi ska också ge möjlighet för att utveckla de här framåt. Och det här är någonting som vi kommer att fortsätta jobba med, och inte minst då låta det få ta sin tid. Att man får till ett genuint samarbete som då bygger på att alla bidrar utifrån sina förutsättningar och villkor. Jag heter Anja Torsten. Jag har en bakgrund som lärare och jag jobbar nu som projektledare för ULF vid Linköpings universitet. Och jag har även medverkat som forskare i ULF-projekt. Lärares aktiva medverkan i ULF-forskning har betydelse av flera skäl. Inledningsvis så gör det att forskningen kan ta sin utgångspunkt i de frågor och utmaningar lärare ställs inför i sin egen undervisningspraktik. Det gör också att genomförandet av studierna förenklas. I analysprocessen så bidrar lärares kunskap med att rikta fokus mot väsentliga delar och med nya perspektiv. Och även vid spridningen av de resultat som framkommer är lärare viktiga agenter. Innebär då detta att forskare inte alls behövs? Nej, så är inte fallet. Kraften i ULF-projekten handlar just om samarbetet mellan lärare och forskare. När lärares erfarenhetsbaserade och kontextualiserade kunskap möter metoder och teorier från forskarsamhället, då utvecklas en ny slags kunskap som har potential att vara användbar även utanför den egna kontexten och på så sätt bidra till elevers lärande och utveckling. Kärnan för att det här ska fungera är att hela forskargruppen delar samma forskningsintresse och att olika slags kunskap värdesätts. Hej, jag heter Eva Hartell och jobbar i Haninge, forskar på KTH och är koordinator för KULF.
KULF är ett partnerskap som drivs av KTH i samverkan med Haninge, Lidingö, Stockholms stad, Värmdö och Nynäshamn. Som ni hör är vi lite utspridda. Det är bland annat därför vi har digitala arbetsmöten. Det spar ju tid och dessutom är det en demokratisk fråga eftersom att det möjliggör för fler att delta. Det är ett konkret exempel på vad vi har gjort för att öppna upp det tredje rummet där lärare kan delta i, bidra till och ta del av ny kunskap. Ett annat exempel det är vår arbetsgrupp som består av lärare, lärarutbildare, lärarstudenter, professorer och forskare. Alla bidrar med sin kunskap som är sedan tänkt att sprida sig ut i organisationen. Hur det går till, det ser lite olika ut, för det ser ju olika ut. Det kan vara ämnesnätverk, det är arbetslag och så vidare. Vi försöker inte krångla till det mer än nödvändigt, så därför har vi byggt mycket av vår verksamhet kring VFU och examensarbeten, befintliga kurser som återkommer. Det är en vits med det, för det är en bra arena att bygga ett partnerskap mellan huvudman och lärosäte. Det är också en bra arena för mötesplats mellan lärare och lärarstudenter. Vi har många exempel på det. Dessutom kommer det in nya studenter varje år som kurserna går. Och genom det så bygger vi sakta men säkert upp ett nätverk. För vi brukar säga att är man en gång med KULF så kommer man liksom inte ut därifrån. Ett annat exempel som brukar lyftas som en utmaning, det är lärares access till databaser och bibliotek. Vi har löst det. Alla lärare i KULF har tillgång till KTHs databaser och hela biblioteket. Hur vi gjorde det, hur vi löste det, det får vi ta vid ett annat tillfälle. Ha en bra dag och KULF på er. Tackar. Tack får väl vi säga då. Då har vi ett nytt gäng här på scen och då vill vi hälsa välkomna till Mattias Laveno. Du är rektor på NTI-gymnasiet i Uppsala. Vi har Mats Nilsson, du är ordförande i Sveriges skolledarförbund. Och så har vi Lars Olsson från den nationella ULF-samordningsgruppen. Jag tänker jag börja med dig Mattias. Som rektor så har man ansvar för att organisera och leda arbetet på skolan. Och när du hör alla de här reflektionerna kring hur viktigt det är att skapa mötesplatser och mellan forskare och lärare. Hur tänker du? Hur går dina tankar? Vår skola var ju först inom NTI, så vi fick med övriga NTI. Och vi är 28 skolor totalt sett. Så för oss har det handlat ganska mycket om att försöka fixa det där tredje rummet. Det fick inte lätt när man har 28 skolor som befinner sig från Luleå i norr till Helsingborg i söder. Men det vi har gjort det är att alla lärare på alla skolor har pedagogisk lärteam mellan 15 och 17 alla måndagar. Så då vet man att lärare på 28 skolor finns tillgängliga. Sen har vi också sett styrkan i att till skillnad mot många kommunala huvudmän så har man förskola, man har grundskola, vi har gymnasium. Men vi har ju bara gymnasium och vi är specialiserade på teknikutbildning. Så vi har satsat på att knyta oss an till institutionen för informationsvetenskap och framförallt forskning i den gruppen som sker under uppsärg heter den gruppen. Och det är just i programmeringsdidaktik. Så har vi då kunnat koppla till oss både lektorer från universitetet, lektorer vi har anställt inom programmeringsdidaktik. Vi har doktorander, alltså våra lärare som har blivit doktorander på den institutionen. Och sen kan vi bjuda in lärare från hela Sverige. Faktiskt så tittar jag precis på användningslistan inför nästa år och då är det 17 skolor, 17 NTI-gymnasier som var med och 45 lärare som just kommer in i det här. Och då handlar det om forskning och programmeringsdidaktik. Då. Så att det är så vi gör för att just skapa de där rummen och tiden. Ja. Hur lång tid tog det? Det tog mig 5-6 år va? Mm. Men jag tycker det är viktigt att säga att det är ingen quick fix. Nej. Men den går. Mats, alltså det här vi återkommer ju till i arbetet vi har gjort betydelsen av, som du så väl vet, men vill säga den då med rektor och skolchefs betydelse för att organisera, som du är ett exempel på också. Men också som aktiva i att forska kring sin praktik. Men jag vill gärna ha din reflektion överhuvudtaget kring det här med organisation och mötesplatser och möjlighet att få tid att tänka och arbeta med forskningsfrågor. Jag tycker när man läser utvärderingen av ULF som det sydöstra universitetet i Norge har gjort så använder de ett ord som jag tycker är väldigt bra. Alltså skolans ekosystem. Mm. Och i ett ekosystem så är ju alla beståndsdelar viktiga. Alltså ledarskapets betydelse för att organisera för förutsättningarna för tid för lärarnas professionella utveckling. Det är ju en sån del i ekosystemet.
Men det handlar ju också om rektors möjlighet att själv utveckla sin egen kunskapsbas i sitt ledarskap. Det är en annan viktig beståndsdel i ekosystemet. Sen är det tredje som vi redan drev när vi satt i skolkommissionen. Det är att få in skolchefen på huvudmannanivå. Så det här ekosystemet vill jag bara tänja ut lite mer till att omfatta huvudmannen också. Därför i systematiken så handlar det ju ändå om att om skolchefen tillsammans med rektor och rektor tillsammans med lärare är överens om hur man driver ett ekosystem där man har en egen kunskapsutveckling som profession å ena sidan, men där man också utvecklar kvaliteten i eleverna och barnens kunskapsutveckling. Då har man ett ekosystem som går från huvudman ner till klassrum. Mm. Lars, vad säger du när du lyssnar på allt detta? Ja, jag skulle vilja knyta an till just det du säger om förvaltningschef kontra rektor. För min tanke när jag hör temat här, tid. Ja, erfarenheten från de här 5 årens försöksverksamhet är ju både goda exempel på där tid faktiskt finns. Tid är den viktigaste förutsättningen, resursen. Det handlar om tid. Och givetvis handlar det om tid hos forskare, men jag kan väl känna utifrån vårt regionala arbete att den stora utmaningen ofta har varit tid i skolverksamheterna. Och då tänker jag ju att det kanske är, vi pratade tidigare om makten över tanken, jag tänker makten över tiden. Det där är en helt central fråga. Och egentligen så, som jag, när jag irrat runt i systemet ett antal år, det känns alltid som att makten över tiden har rektor. Och det är också där som förutsättningarna finns för att, ja, inte minst för karriärlärare, lektorer är en självklar grupp, de finns inte överallt, förstelärare. Och sen kan vi tänka oss i andra skolformer att det är andra personer som har ett utvecklingsansvar. Men just att rektor har en roll att möjliggöra detta. Så det är det ena. Och sen tänker jag också att när det finns då kanske lektorer och liknande, då kan det också vara en suboptimering att de bara... Det är stort nog att få organisation och uppdrag för karriärlärarna på en skolenhet. Men vi ser ju många exempel där man skulle önska att det också var kommunövergripande. Och det där är svårt. För jag upplever också att vi skriver ju avtal med huvudmännen. De har inte riktigt styrmöjligheten där. Och då vill jag egentligen återkomma till dig, Mattias. Du är det god. Vi har ju också många goda exempel. Alltså kanske gerillakrigföring där en rektor tar tag i detta och bygger underifrån och själv bygger ut och liksom knör sig in hos sina andra enheter hos huvudmannen NTI. Det är ett beundransvärt arbete. Och ja, det gäller ju att ha de förutsättningarna och det drivet. Så att någonstans är det både en individuell men också en organisatorisk fråga. Och skapa de här nätverken och samarbetet också mellan huvudmän på olika sätt och mellan lärosäten. Vill ni kommentera och reflektera kort över det Lars säger? Ja, börja du om du... Nej, men jag tror, jag märkte ju de första åren när man startade att det var inte helt lätt att få andra rektorer med på tåget. För man var orolig för tiden. Man vill ha tid till utvecklingsarbete och man ansåg att praktiknära forskning tog ifrån utvecklingsarbetet. Men som sagt var... Nu, alla lärare som har, så i början fick jag tvinga in andra rektorer på tjänster och gentjänster, höll jag på att säga. Men när lärarna väl hade varit med och de rektorerna fick se de lärarna, så alltså, vad glada de var, vad mycket de hade lärt sig, vad mycket de hade lärt sig från andra skolor, men också att det faktiskt producerades forskning som publicerades i tidningar och på konferens och så vidare. Då blev fler och fler intresserade. Och som sagt, nu när vi hade ut ansökan, då var det hela 17 skolor och 45 lärare som vi var med. Och det är mer än vad vi har plats för. Så att, ja. Precis, nu behöver vi också tänka på tiden. Men Mats, jag vill ge dig ordet också. Jag håller helt med. Att det måste ju bygga på att rektor skapar förutsättningar på respektive skola eller förskola för lärarna eller förskollärarna att utveckla så att säga, det kollegiala förhållandet. Jag tror det är också oerhört viktigt att få med skolchefen i detta så att rektorn också inte tas tid ifrån till annat än att utveckla den pedagogiska verksamheten man leder. Så jag tycker ditt arbete är fantastiskt att du har gjort det underifrån. Men jag tror det är där det börjar.
Men det är också viktigt att då få med huvudmannanivån, vilket vi nu har fått indirekt i skollagstyrningen, inte som en ansvarsnivå utan som en huvudmannanivå på skolchefen. Jag tror det är oerhört betydelsefullt i det här helhetssystemet. Vi är på rätt väg att bygga en helhet då, hoppas vi. Vi ska gå över till, vi ska tacka så mycket, och så ska vi gå över till film nummer 3 som vi har valt att kalla Lärare, student, lärare, forskare. Hej, jag heter Lena Manderstedt och jag är forskare vid Luleå Tekniska Universitet. Jag heter Andrit Pård och jag är också forskare vid Luleå Tekniska Universitet. Jag heter Sara Wiklund och jag är gymnasielärare i Piteå. Jag heter Hanna Nilsson och jag är gymnasielärare i Haparanda. Men det var ju faktiskt så att när jag då tog min ämneslärarexamen i svenska och historia från Luleå Tekniska Universitet i juni förra året, så var jag med om en ganska speciell sak. Jag var nämligen med i ett pilotprojekt där syftet var att utarbeta och pröva en modell för examensarbete på vetenskaplig grund och praxisnära samverkan. Och då undrar ju såklart ni, hur gick det här till i praktiken? Jo, för det första så hade jag då 2 stycken handledare, där en handledare fanns på universitetet och så hade jag en biträdande handledare som fanns i den skolkontext där jag gjorde min sista VFU. Och det här bidrog då till att jag kunde fokusera mina forskningsfrågor i examensarbeten till de områden som yrkesverksamma lärare har nytta av i sin faktiska undervisning. Jag kan ju säga så här att nu när jag arbetar som gymnasielärare på Tornedalsskolan och parallellt också arbetar med att sprida de här forskningsresultaten från föregående år, så tycker jag personligen att det gynnar min undervisning att vara insatt i aktuell ämnesforskning på samma sätt som det gynnar min forskning att kunna iscensätta nya idéer och tankar i undervisningen. Men ibland kan det ju vara lite svårt att få timmarna på dygnet att räcka till, eller vad säger du, Sara? Ja, visst är det så. Jag tycker att det är oerhört givande att som lärare få delta i forskning om skolan. Att få möjlighet att undersöka frågor som jag möter i min praktik. Och det innebär ett lärande på så många plan. Jag får utveckla min vetenskapliga kompetens och jag får utveckla min förståelse för undervisning och skola. Och jag upplever att mina erfarenheter av och kunskaper om skolan kan berika forskningen och bidra till att andra perspektiv blir belysta. Jag skulle säga så här, att vara forskare och lärare, det ger en möjlighet att samtidigt se på undervisning från åtminstone 2 perspektiv, både vetenskapligt och sen från den beprövade erfarenheten. Jag tänker att det är extra värdefullt att ha en egen lärarexamen och erfarenhet av att undervisa och vara lärare när man bedriver just praktiknära forskning. Dels därför att det ger legitimitet och en förståelse för verksamhetens frågor, men också för att man kan ta hem verksamhetens frågor till lärarutbildningen och utveckla den. Där tänker jag att studenten kan komma in i praktiknära forskning dels genom inslag i kurser, genom forskningsresultat, inslag av metodtillämpning i skolan. Men jag tror ändå mest på lite längre sekvenser där studenten får skapa egna erfarenheter, som just i examensarbete i samverkan. För det som är så speciellt med det är att då kommer studenten inte bara att vara i universitetets teoretiska salar eller i skolverksamhetens praktiska klassrum, utan man kommer också att samtidigt gå in i ett tredje rum för lärande. Och det tror vi är oerhört viktigt. Vårt projekt examensarbete i samverkan är ett bra exempel på hur studenter, lärare och forskare tillsammans kan beforska frågor som är viktiga för professionen. Och det blir som ett naturligt sätt för studenterna att introduceras i en lärargemenskap och att få genomföra en praktiknära studie som är angelägen och viktig för oss som jobbar i skolan. Mm. Ja, men det var verkligen så för mig. Det kändes verkligen som att jag hade en fot kvar på universitetet och så den andra foten ute med yrkesverksamma lärare. Så det var oerhört lärorikt att få göra den här typen av resa innan man faktiskt började jobba själv. Jag kan ju se det lite som att vi har alla varsin pusselbit egentligen, och att det är egentligen bara tillsammans som vi får ihop den stora pusslet. Och det som vi egentligen behöver nu för att ett ramverk med någon slags avtal så att vi tar tillvara på all kompetens och tid till fullo. För avtal är ju inte någonting som bara sätter gränser, begränsar, utan avtal mellan skolhuvudmän och lärosäten innebär ju också en deklaration att vi vill samverka, vi ser ett värde i att samverka och vi ger möjligheter till samverkan, och det är otroligt viktigt.
Och i och med ULF så hoppas vi alla att den praktiknära forskningen kommer att ha en given plats i både skola och universitet i framtiden. Ja, det ska det. Ännu en fantastiskt inlägg ifrån några utav alla som arbetar med de här frågorna. Och nu har vi fått nya vänner på scen. Helt fantastiskt att få stå här och ta emot Robert Fahlgren, andre vice ordförande i Lärarförbundet, Jesper Haglund och Eva Lindgren, båda också i nationella samordningsgruppen. Ja, jag blir ju bara glad av en sån här film, kan man säga. Men inte minst av Hanna måste jag få erkänna. Ni andra får ursäkta, ni var också bra. Men Hanna var nämligen student för ett år sedan när vi hade med henne i Almedalen. Och nu har hon flyttat från Piteå till Haparanda och tar med sig en anda som jag tyckte kändes ända genom skärmen. Men dina reflektioner, Robert, får vara vilka de vill. Men vad tänker du kring det här med att kombinera att vara lärare och forskare och så? Ja, men jag håller med dig först. Man blir väldigt glad när man hör på de här filmerna. Alla de som har varit faktiskt hur lärarna vill vara en del av att sätta forskningsagendan. Man vill ännu mer också vara en del av de som är med och formulera forskningsfrågorna. Och det tycker jag gör en varm i hjärtat. Och för att göra det på något sätt, ja, men då behöver man ju också få förutsättningar för det. Det handlar om både kompetensutvecklande insatser, kompetenshöjande sådana, men det handlar ju naturligtvis också om villkoren. Och jag tror att de sitter lite hand i hand. Jag tror att den ena är svår att genomföra utan den andra. Och då tänker jag, du sa det, och Hanna har nyss lämnat lärarutbildningen. Liksom. Ja, och det är någonstans där man måste börja i att man får lära sig vad forskningen är, ta del av den, men också börja tänka just i det här med att formulera frågorna för mig i min vardag som lärare. Vad är det för mig som är relevant att fundera över och tillsammans med mina kollegor då kanske också ta vidare? Och då tänker jag, det handlar ju om de här vardagliga kompetenshöjande insatserna som vi har i vår vardag som lärare. Att de här behöver vi försöka införliva med ULF som ett exempel. Att hitta strukturerna där vi hittar forskningsmiljöer hos våra huvudmän idag som gör det naturligt för oss lärare att prata om de här frågorna. Men också, som vi hörde tidigare, införliva det här på nationell nivå lite i professionsprogrammen. För det underlättar ju då liksom att skapa förutsättningar för. För vi vet ju alla att lärare idag har otroligt pressad arbetssituation. Det är ont om tid. Det var någon här tidigare som sa makt över tiden. Det är ont om tid. Och då behöver man hitta de här strukturerna i lärares vardag, tänker jag. Absolut. Och vad säger du, Jesper? Vi pratar här om att börja i lärarutbildningen till exempel. Hur går dina tankar kring filmerna och Roberts inlägg här? Ja, jag tänker ju att det här är ett väldigt bra exempel, det goda exemplet, hur Piteå kommun tillsammans med Luleå Tekniska universitet här har byggt upp det här samarbetet, och de har fått in flera komponenter i det här initiativet. Man får en koppling till lärarutbildning, skolverksamheten och forskare. Så på det sättet så ringar det in väldigt mycket av vad vi vill göra inom ULF. Så mycket vällovligt initiativ som har blivit väldigt lyckat. Samtidigt så vi ska ju peka på utmaningen. Det här är ju ett exempel där man har lyckats förankra i lärarutbildningen, och på många av våra andra lärosäten så sliter vi med det här. Så vi kan ha Piteå som en god förebild här, hur man kan rigga den här typen av initiativ. Absolut, och det finns mycket att lära och utveckla. Eva, hur går dina reflektioner? Jag tycker också att just den här filmen lyfter så många tankar. Och någonting som jag tänker på här, det är också vikten av att se varandra som experter på olika områden som behövs för att den här praktiknära forskningen ska bli funktionell inom olika delar då av utbildningssystemet egentligen. Jag tänker, då har vi skolan och lärarna, och de har sin expertis som de tar med sig in i de här samarbetena. Så kommer studenterna med sina kompetenser och sitt engagemang och får ta del av detta. Och så har forskarna och sin sida sin expertis. Och så delar man på det här och man sammanför det. Och så att det var något som jag tänkte på mycket när jag såg den här filmen. Att jag tycker att man reflekterar det väldigt mycket. Att man kommer in med olika expertis i sådana här samarbeten. Och får jag lägga till, när du tog, Jesper, allt som finns i den här filmen också. Men det finns ju också en masterutbildning för VFU-handledare. Jag tänker på kopplingen till vad vi betraktar som professionsutbildning.
För de här två handledarna gemensamt har ju gått en sån. Som också då gynnar en möjlighet. Så det är ett paket som vi gärna lyfter fram. Men jag tänker på, vad är professionsutbildning? Är inte det VFU-handledares karriär också? Jo, men absolut. Jo, men alltså, jag skulle säga att det är ganska många delar som är professionsutbildning. Mm. Både professionsprogrammen vi pratar om, men också det vardagliga som rektor ansvarar över. Eller huvudmannen har ansvar över. Och jag tänker, när man läser utvärderingen och så vidare också, så tror jag det är lätt hänt att vi ibland hamnar nationellt eller eventuellt regionalt och tänker där, hur ska vi se ihop det? Men jag tror att vi behöver få ta nästa steg, behöver tänka lokalt också. Mm. Mm. För jag tror det är först då man som lärare känner att ja, men det här är intressant, det här är spännande. Mm. Och kanske också tänker, det här är möjligt för mig. Bra, för det är möjligt, och det är för mötet mellan lärare, barn, elev, vuxen, hur nu barnet ser ut, eleven ser ut. Det är där vi ska vara, det är det vi vill åt. Så det var en snygg övergång, därför att det är där vi har varit. Men det som fattas oss, och det sa de på filmen, det var ju lite festligt kan jag tycka också, att ett avtal vore inte så dumt, som inte begränsar men som möjliggör. Och Maria sa inledningsvis att det finns en avsiktsförklaring mellan de ansvariga rektorerna och IFOS för att få fram det här avtalet. Så det är liksom nästa steg som vi ska ta. Och det ska vi också ta här på scen om en stund. Men vi har bett en av de här rektorerna, en av de fyra, att inleda det samtalet åt oss. Så att vi har gjort en liten intervju med Hans Adolfsson. Den filmen ska ni få se nu. Ulf behövs för att vi ska kunna jobba vidare med det som skollagen säger. Det vill säga att skolan ska vila på vetenskaplig grund och beprövad erfarenhet. Och i klarspråk så betyder det här naturligtvis att lärare och skolledare ska basera sin yrkesutövning på forskning såväl som på att systematiskt arbeta med att utforska och pröva sin egen verksamhet. Och ska man då landa i att skolan ska genomsyras av ett vetenskapligt förhållningssätt, så behöver vi en ökad samverkan mellan akademi och skolan. Den här avsiktsförklaringen, den innebär att lärosäten och huvudmän gör gemensam sak nationellt. Vad är poängen med det? Ja, poängen med att göra gemensam sak är naturligtvis att kunna ta ett steg vidare här. Vi försöker ju kopiera hälso- och sjukvårdens alfa-avtal på ett sätt. Det vill säga att där läkare då kan både agera i sin klinik och också jobba med klinisk forskning. Och också läkarstudenter där kan så att säga vara på praktik i miljöer där klinisk forskning bedrivs. På samma sätt så vill vi ju uppnå en form av samverkan där skolan och skolans personal kan göra på samma sätt. Det vill säga att vi kan få en forskning kopplad just till skolområdet som går emellan akademi och skolans verksamhet. Ett tydligt exempel är till exempel om man kan kopiera då det som finns inom ALF-avtalet med förenade anställningar. Det vill säga att vi kan ha personal som har en ökad mobilitet mellan skola och akademi på det sättet. Hur kan ULF bidra till att förbättra utbildningen i skolorna? Ja, skolans lärare blir mer delaktiga i forskning och i sin egen kunskapsproduktion. Det vill säga att ULF skapar förutsättningar för att lärare och forskare i landet ska kunna agera på lika villkor och samverka kring just praktiknära forskning. Vilket på sikt då bidrar till en ökad kvalitet och likvärdighet och i sin tur en kunskapsresultat i skolan. Och för lärarutbildningens del så bidrar det här naturligtvis också att våra lärarstudenter då på ett naturligt sätt kan komma in i forskning redan under utbildningens tid, som därmed också kan automatiskt överföras när de kliver ut i sitt yrkesverksamma liv senare. Kan ULF även ha en betydelse för lärosätena, inte bara för skolan alltså, utan även för universitetsvärlden? Ja, lärarutbildningen kommer naturligtvis att stärkas på det sättet också, att vi får en ökad mobilitet av att skolans lärare på ett naturligt sätt med förenade anställningar exempelvis kan röra sig i båda miljöerna. Vi behöver väldigt mycket av den praktiska delen i våra lärarutbildningar, och att då använda skolans lärare där är ju helt naturligt. Och det skulle också öka kvaliteten inom skolan och inom lärarutbildningen förstås. Fint, då ska vi avsluta den här timmen tillsammans med att blicka lite framåt mot våra kommande avtal. Och då vill vi välkomna upp på scen Petter Åsen, du är professor och vår externa utvärderare. Magdalena Tåb från den nationella samordningsgruppen och Marie-Helene Arnborg som är vd för IFOS. Jag tänker börja med dig Magdalena, när du hör Hans Adolfsson här prata och
mot bakgrund av alla diskussioner vi har haft i den nationella ULF-gruppen. Och du har varit med där och du har också en bakgrund inom den här ALF-strukturen, hälso- och sjukvården som Hans pratade om här. Och ALF och ULF tänker vi ju ska gå lite hand i hand här. Men vad är dina reflektioner? Ja, alltså det Hans pratar om, de här miljöerna, forskarmiljöerna, de ska inte bara finnas då på lärosätet utan huvudmannen har en forskarmiljö också. Och att universitetslektorer kan gå ut och undervisa i skolan. Och lektorer i skolan kan gå in och undervisa på lärarhögskolan. Och att det finns en fin mobilitet i det framtida ULF-arbetet, tänker jag, när vi blickar framåt. Precis, så det behöver vi, liksom, vi behöver lite avtalshjälp här för att komma dit här och få det på plats i hela, ja, hela landet. Men som sagt, det finns erfarenheter från en annan sektor som vi kan lära oss av. Nu har vi talat om denna utvärdering. Flera har läst den ordentligt. Vi har översatt den till svenska ifall någon har problem med norska. Men nu må du snacka norsk med oss. Men jag skulle vilja be dig att du nu tänker vi framåt och tittar bakåt när vi gör det. Vad vill du skicka med oss som är viktigt att ha med sig? Ja, ULF är ju, som du har varit inne på, en ganska komplex organisation. Och i denna utvärdering så har vi sett på olika eller någon centrala dimensioner. Vi har sett på hur man förstår praktiknär forskning. Man har sett på strukturer, virkemedel för samverkan och aktiviteter som är initierat i samverkan. Vi har sett på finansiering och resursfördelning. Och ändis har vi sett på detta med likvärdiga aktörer, ambitionen om att det ska vara en samverkan mellan likvärdiga aktörer. Och ändå så har vi då sett på dessa fyra dimensioner på olika nivå. Hur är det hanterat på nationalt nivå, regionalt nivå, lokalt nivå och i den enkelte aktivitet eller projekt? Och jag tänker det att ha ett blick för detta framöver också. Jag tänker att det är etablerat både en god struktur och inte minst en kultur för att dra detta vidare. Men ha ett blick för dessa dimensioner. Det är det ene, och så är det ju sån att vi har sett på vad man har fått till, alltså resultater, effekter av detta, må man ju ha ett mer långsiktigt blick. Jag har i en annan sammanhang här i Sverige sagt att forskning, det är en skör plante, alltså en fragile plante. Och man ska inte träcka den upp av jorden vart år för att se om rötterna har fästet sig. Man må la den få lov till att växa. I den svenska tidningen som intervjuade mig så stod det att forskning hos är en skön plante. Ja. Man hade missförstått, och det är det. Det är både skör och den är skön. Om den får stå stillet då? Ja, då kan den bli skön. Sant. Ja. Så det jag tänker att det är lagd en god struktur. Och så tänker jag att ska detta lyckas, och jag har haft privilegiet att sett på svensk utbildningsforskning ganska långt tillbaka i tid. Och många initiativ för att styrka den praktiskt nära forskningen genom olika sektorforskningsprogram. Och jag tänker att det är också viktigt då att man har ett blick för kvaliteten i den forskningen som bedrives. Ja. För hvis ikke så kan det gå som det har gått med de andra initiativen. Den här gången så ska det gå väldigt bra. Och det är intressant när du säger så här, för vi har ju byggt underifrån på något sätt. Alltså där har vi haft samverkan mellan huvudmän och akademi och så. Och nu är vi framme vid att vi på nationell nivå ska få till ett ordentligt samarbete. Och då är vi ju glada att IFOS finns, som nu har omdanat sig till att du företräder idag tre stora huvudmannaorganisationer. Vad ser du fram emot i vårt arbete med att få fram ett sånt här avtal? Ja, jag tänker ju först och främst att om man nu ska få den här sköra plantan att växa och blomma, så ser jag ju det som fullständigt nödvändigt att göra det, precis det som nu har hänt, nämligen att lärosätena bjuder in skolhuvudmännen till ett gemensamt arbete för att staka ut vägen framåt. För alla de här underbara exemplen vi har tagit del av, och ni har berättat om att det är många som har varit med i det här arbetet, så är det ju också så att det är många som inte har varit med än så länge. Så nu handlar det ju om att försöka få det här att bli någonting som blir tillgängligt för fler.
Och vi har många skolhuvudmän runt om i det här landet. Vi har stora, vi har små. Vi har på landsbygd, i glesbygd, i storstad. Vi har fristående, vi har kommunala. Och att verka som lärare och rektor hos de här olika skolhuvudmännen innebär att man har väldigt olika förutsättningar att delta i ett sånt här arbete. Och det här är ju en viktig fråga. Om vi menar allvar med och tycker att det här är viktigt, så måste det ju kunna komma alla till del. Och då ser vi det som fullständigt nödvändigt att vi sitter ner tillsammans och funderar över hur gör vi då det här på bästa sätt. Och när vi säger tillsammans att det verkligen är representanter för alla de här olikheterna som sitter med vid bordet. Precis, tillsammans. Vi ska bjuda in vår till en deltagare till vår fjärde stol. Vi är väldigt glada att välkomna Gunilla Svantorp som är ordförande i riksdagens utbildningsutskott. Välkommen upp på scen. För nu har vi gått ifrån den lokala till den nationella nivån, så nu vill vi ha dig med också. För det är klart att det här behöver en förankring också i den politiska styrningen av vår verksamhet. Så. Du må ju först själv få reflektera lite över det du har hört hittills. Hur tänker du som ordförande i utbildningsutskottet? Ja, men först var det väldigt roligt att få vara här och väldigt roligt att se de här filmerna. Fantastiskt, jag har ju följt hela vägen. Yes. Så att jag har verkligen hängt med. Kanske inte har läst allt, men jag har följt med. Och jag tänker att för vår del, alltså på den nationella nivån, så är det ju så att säga infrastrukturen kring detta som är det viktigaste. Det är ju det vi ska vara inblandade i, det här avtalet som ni pratar om. Möjliggörandet av att det blir av. Mm. Men också det som vi säger när vi pratar om likvärdighet överhuvudtaget, att Vi behöver ställa hårdare krav på likvärdigheten, och då ingår ju detta också i det. Så att jag kan ju säga att när vi hade riksdagens forskningsdag som vi ju hade här för ett tag sedan i februari-mars någon gång, då hade mitt ut, och har alla utskott har ju liksom forskare inne, och vårt utskott, utbildningsutskottet, vårt tema var just praktiknära forskning. Så att vi följer frågan noga. Det gläder oss. Jag tänker tillbaka till dig, Magdalena, det här med, vi har ju sneglat på ALF från början då, för det har funnits, så även om inte vi ska göra som läkarna gör, så man kan ju ändå skälla tre takter. För jag tänker det i avtalen så kanske då djävulen sitter i detaljerna, tänker jag. Alltså vi behöver kanske reglera, ja det gäller er allihop, så vi behöver kanske reglera vissa saker för att möjliggöra det i alla de här olika huvudmänna organisationerna. Har du någon medskick som vi behöver ha med oss? Vad ska vi tänka på? Vad är viktigt att få med i ett avtal? Ja, för det första är ett avtal absolut super, super viktigt. Och det är viktigt med de här olika nivåerna som Petter också pratar om. Men vad som skiljer, om man tänker utbildningssektorn mot hälso- och sjukvården, det är att vårdgivaren har ett ansvar för att underlätta forskning och läkarutbildning. Det är huvudmannen, kunde man säga då, i vårt språk. Och så ser det ju inte ut idag. Nej, i alla fall. Och det hjälper ju verksamheten att prioritera. Att förstå, eller att prioritera då forskning och utveckling och läkarutbildning. Det blir liksom en naturlig del. Och vi har pratat om ekosystem här tidigare idag. Och att det hör ju liksom ihop att det är båda ska äga, båda delar. Precis, för det är en fråga som vi har kommit tillbaka till i vår nationella grupp. Och kring lärarutbildning till exempel. Så ligger den bara på den ena parten. Och så ska vi ha ut, om jag nu pratar som så, ska vi ha ut VFU? Nej, alltså vi vill ju gärna att vi ska kunna ha det här tillsammans. Att det är vårt gemensamma ansvar som huvudmannaorganisation och akademi att ha en lärarutbildning. Hur låter det? Tittar jag på Marie-Helene som huvudmannarepresentant eller på politiken. Ja, men det låter ju naturligtvis väldigt klokt. Men jag tror att man måste försöka förstå vad är det som gör att det finns det här motståndet. Att vi inte har samma villkor. För vi skulle ju också kunna vända på det och säga att på den medicinska sidan så är det ju fullständigt självklart för forskarna att man vill arbeta tillsammans med experterna på golvet.
Och så är det ju inte inom det utbildningsvetenskapliga området, tyvärr. Så att den här efterfrågan av varandra tror jag är att vi ömsesidigt från båda håll måste arbeta för att öka. Mm. Ja, men jag håller med. Självklart, alltså, självklart borde det ju vara så att man vill hänga med. Alltså, man blir ju klar, man tar ju sin examen och är färdig, men man är ju inte klar. Liksom, livet ändrar sig ju. Om man tittar på barnomsorgen till exempel så har ju forskningen, alltså man har ju ritt hur många grader som helst på det man faktiskt gör genom, om man tittar på 30 år bakåt, så gör man ju inte alls samma sak idag som man gjorde då. Och det tänker jag ser likadant ut egentligen, fast vi kanske inte har forskning på det. Mm. Eller inte har efterfrågat forskning på det. Forskning på det har vi nog, men vi har inte efterfrågat det. Som ett exempel på att forskningen också kan bidra till utveckling och förbättring. Mm. Petter? Ja, jag tänkte jag bara skulle ge en liten kommentar till detta med avtalens betydning. Och samtidigt och att det är viktigt att ha en avtal som på en måte rammer in och ger detta en identitet som man kan identifiera sig med på olika nivå. Och samtidigt så har ju vi också i vår utvärdering registrerat en stor variation som är i svensk skolväsen. Så att man, och det är olika behov och olika önsker ute i skolväsendet. Ja. Så att man klarar att etablera en avtal som också är öppen för flexibilitet och variation. Det tror jag är avgörande. Precis. Ett ramavtal som ger möjligheter. Absolut. Ja. Tusen tack. Där mitt i steget nämligen så tänker vi avsluta den här timmen. Och hoppas att kraften och energin som har funnits de första 5 åren ska förstärkas och intensifieras och involvera fler, precis som du sa senast, Marie-Helén. För nu ska vi som sagt ge oss in i detaljerna och skapa det nya frirummet, men ändå inom ett avtal, en klok avtalskonstruktion. För att professionerna ska kunna fortsätta att driva kunskapen, kunskapstillväxten vidare. Och på det sättet också stärka utbildningen och undervisningen på vetenskaplig grund och med beprövad erfarenhet. Och det är någonting som vi behöver göra tillsammans för att lärarutbildning och skolundervisning ska bli jättebra. Men då krävs det genuin samverkan, och den har vi kommit långt. Jag är glad när du tar upp kulturen, Petter. Det är någonting som jag har jobbat oerhört mycket med. Att mötas, att det är på riktigt, att vi menar allvar. Att det inte bara är en konstruktion. Det här vill vi. Vi söker kunskap tillsammans. Och den ska vi fortsätta att utveckla tillsammans. Komplementärt och symmetriskt har vi sagt några gånger. Eller i ögonhöjd. Vad ni vill. Men det här är nu nästa steg vi ska ta. Det ska bli väldigt spännande att få göra det tillsammans. Precis. Och med det så vill vi tacka alla som har deltagit i filmerna, alla som har deltagit här på scen, ni som har varit i publiken och alla ni som har följt oss hemifrån. Tack så mycket.